Här har vi alltså Malin på upploppet. Jag tror hon tar det här. Hon är först, hon är säker, hon är trygg. Snart kommer hon vända. Full galopp mot oss. Vi får se om vi överlever. Det vet man aldrig. Lycka till Malin. Jag håller tummen. Sitt kvar. Ska du vända någon gång? Nej, hon väljer att gå. Och gå. Och gå. Och hon går. Och hon går. Och hon går. Snart ser vi henne inte. Hon är nästan ur bild. Vi har Kasper här. Hej Kasper. Är det roligt? Nej. Det är mycket bilar här. Mycket störningsmoment. Sahara är lugn. Hon vänder aldrig. Jag tror hon har lämnat oss, Kasper. Nu travar hon. Hon travar. Och travar. Och där borta kommer en bil. Jag tror inte Sahara ser den. Vi ser inte Sahara längre. Hon kommer möta bilen. Hon verkar sitta kvar. Det var bra. Jag återkommer.